Som sagt var, det som är idag, det vädret som är nu, det är definitivt inte ålaväder. Och sen är det är ju månljus idag. Ja. Och det är jätteskillnad om det är ljust eller det är mörkt. Vilket är bra då? Det är mörkret. Ålamörkret är ju det som är det. Så att när det är ålamörker då så får vi ju fler ålar. Både Mats och Björn är ålfiskare. Mats kvot är på 8 ton i år, även om han säger att det mesta fisket är för att upprätthålla en kultur. Men det här är kontroversiellt, för ålen håller på att försvinna. Jag tar ett repet däremellan, ligger repet. Jag tycker det är viktigt att fiska ål, och björn också. För att fiskar vi inte ål så är det ingen som har något engagemang. Vi ser väl att vi har gjort det mesta vi har gjort är ju att vi verkligen har hållit uppe debatten om ålen. En gång i tiden var ålen Sveriges vanligaste fisk. Den fanns överallt och fiskades hårt. Är det färdigt? När Mats idag ordnar ålagille festas det på en utrotningshotad art. Och en luad ål, det kommer av det danska ordet låga. Den är luad. Idag är ålbeståndet 1% av vad det var på 50-talet. Och forskarna säger att det främst beror på att vi fiskat för mycket. Vad skulle man göra för att rädda ålen? Det är ju väldigt enkelt alltså. Sluta fiska ål. Det är på alla livsstadier. Det är precis det som Havsforskningsrådet ICES rekommenderar. Jag menar, och vi ser att det hjälper då för det beståndet som finns på västkusten i Bohuslän och Halland. På västkusten närmade det sig katastrofens rand. 2012 stängdes allt fiske på gulål och det har gett effekt. I de provfiskarna som görs med småryssjor, där kan man se en ökning av större gulål. Men problemet med minskat ålbestånd är bara en del av ett väldigt mycket större problem. Vi har en väldigt stor kris för biodiversiteten generellt i världen. Det kanske är den allvarligaste krisen vi har egentligen. Det är oersättliga värden som står på spel, så att man kan inte hålla på och tjafsa på det här viset. För det första finns det väl 80 fiskare kvar med licens i Sverige. Och de små volymerna vi tar i de här hommorna. Jag menar, vi får ta kanske, jag hoppas jag får 500 kilo. Det fiskar inte ute, utan då gör vi större nytta med att fiska och hålla fokus. Nu säger vi skål! För att bevara den här kulturen som vi ska göra med ålarvet då. Det är en kultur som ska bevaras, säger de. Frågan är till vilket pris.